Ljus, lyser allt vi lämnat kvar. Allt kan försvinna på en sekund. Så kom och sätt dig här en stund och tänd ett ljus och lys upp natten för allt vi inte sagt än. Ser du månen där du är ikväll? Ta min hand så tar vi. Ser du månen bakom höghusen? Blunda du, är vi tillsammans igen? Blunda jag, är vi tillsammans igen? Ser du solen bakom höghusen? Blundar du, är vi tillsammans igen? Blundar jag, är vi tillsammans igen? Välkommen till Vinbergs kyrka. En av de kyrkorna som jag har förmånen att få arbeta i. Under 2021 har jag fått vara del i både musikgudstjänster och konserter av olika slag. Och det ska ni få ett smakprov av här. Jag delar det på honom.
I will lay.
Och därför när jag ser dig, om och i vinterns dag, då drivan ligger glittrande och kall, nog hör jag sommarns vindar och lärkans friska slag och vägens brus i alla fulla fall. Nog tycker jag hur du nickbädd ser gröna växter draga med blåklint och med klöverblad som älskande behaga. Att sommarsolen skiner på dina anledsdrag som rådna och som stråla och betaga. Välkommen till våran trädgård mitt i Falkenberg. Här är vårt utrymme, det utrymmet som jag har använt som inspelningsplats för ett gäng med Piano Marcus konserter under 2020 och 2021. Här är en del av vår uteplats och tillsammans med ett gäng musiker så blev sommarkonsert i mitten av augusti som både livestreamades på Facebook-sidan och som även spelades för publik här i trädgården. Och här kommer ett klipp tillsammans med mig, Zacke, Marcus, Lisa, Marie och Simon. Det blir både Tejerestad, Astrid Lindgren och jag ska måla hela världen, lilla mamma. Håll till godo. Jag ska måla hela världen, lilla mamma. Full av solsken varje dag. Att det regnar och är grått, det gör detsamma. För du ska solsken i ditt fönster ändå ha. Alla
alla blommorna du gärna ville köpa. Lilla mamma, jag ska måla dem till dig. Jag ska måla hela världen, lilla mamma. Och allt ska bli så ljust och glatt för dig. Att vi
vi får träffas varje dag och vara tillsammans du och jag. För ingen, nej ingen vill vara ensam. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, Karlsson, hej här kommer Karlsson. Karlsson, Karlsson, ingen faktiskt ingen annan Karlsson gillar jag så bra som mig. Laten sa, du må tro jag jobbar bra, fastän vet du vad, inte just idag, jag gör det helst en annan dag. Mors lilla laten sa, ingen kan så bra som jag, men tycker du som jag, tycker du som jag, så gör jag det en annan dag. Tra-la-la-la-la-la, imorgon då ska jag knoga hela augustlånga dagen. Ja, oj, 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 vad jag ska knoga. Här kommer Pippi Långstrump, tjula hopp, tjula hej, tjula hopp, han sa. Här kommer Pippi Långstrump, ja här kommer faktiskt jag. Har du sett min apa, min söta fina lilla apa? Har du sett herr Nilsson, ja han heter faktiskt så. Har du sett min lilla ville, kulla villa? Och vill du veta varför villan heter så? Där bor ju Pippi Långstrump, tjula hopp, tjula hej, tjula hopp, han sa. Där bor ju Pippi Långstrump, ja, där bor ju faktiskt jag. I horisonten seglar båtar, vi seglar längre bort ändå, för radion spelar våra låtar. Och jag kan svära på att det här så nära himlen som vi kommer nå. Att du är populär, men det ställer bara till besvär. Jag blir förbisedd, vilseledd, och du vet att jag begär en liten bagatell. Jag vill ha dig för mig. Var beredd på allt, men framför allt ta det kallt. Jag tänkte hoppa, det var dig.
than one meal. I never thought who love could be, making one as lovely as she, but isn't she love? Love.